Här sitter jag i en helt färdig panelad omklädningsdel av bastun och nystädad. Jag kom till en punkt i det här byggandet där det kändes som att det låg grejer överallt. Verktyg som jag behöver, som jag har behövt, som jag kommer att behöva. Brädbitar och panelbitar som på samma sätt kanske är bra att ha eller inte. Och till slut så fick man inte plats att röra sig nästan. Så att det blev dags för en storstädning. Så skönt. Idag så är också dagen D. Eller dagen B kanske. För besiktning. Sotan kommer. Och ska göra en brandskyddsbesiktning. På bastuaggregatet. På skorstenen. På alla brandskyddsanordningar, på stegen som vi fick dit till slut också då, och ge sin dom. Är det här okej att använda nu eller inte? Jag har ju lagt hela den här semestern snart och hela förra semestern på att få till bastun. Det vore ju synd om den sen inte skulle bli godkänd. Jag har försökt att följa alla instruktioner som tillverkare och olika hemsidor ger. Tagit till mig allt som har skrivits och ja, jag har gjort vad jag har kunnat. Så att om en stund får vi se. Och nu är det redan klart. Besiktningen är gjord. Och hela installationen fick med beröm godkänd. Jag hade ju tänkt filma lite så där, kanske i smyg eller kanske fråga om han ville vara med och ge några goda råd sotaren när han var här. Men han kom tidigt och själva inspektionen, den var ju klar på nolltid. Och han såg att jag hade använt godkända grejor, följt alla säkerhetsföreskrifter, skorstenen och genomföringen i taket är egentligen det som brukar orsaka bränder. Allting tipptopp och med marginal. Så jag har ju tagit till mer säkerhetsutrymme än vad man egentligen behöver. Så han var snabbt klar och där hann inte jag filma ett dugg faktiskt. Det är ju så otroligt skönt. Så nu är det här klart att sätta igång. Och den brinner för att sotaren kollade ju tätningar och så att det inte ryckte in och sådär. Och sen ska vi bränna ur lite grann för det finns ju lite rester från tillverkningen som kan lukta lite, så jag har inte fyllt på stenar och så än, utan det kommer. Så nu står det och brinner här och det jag tänkte göra idag innan jag far hem, det är att sätta lite dörrfoder och lite så här. Här inne, det blir ju väldigt varmt och skönt att jobba kan jag säga. Sen kommer vi upp och bor över imorgon och då blir det premiärbastning faktiskt. Fram med ölen, för nu är invigning på gång, nu är det nära. Jag har tänt på för det allra första riktiga bastubadet. Det är premiär. Det är faktiskt premiär. Häng med och kolla. Yay, det brinner, det brinner, det brinner. Och det börjar faktiskt bli varmt. Vad fort det går, den är effektiv den här. Det här, det var riktigt, riktigt nice. Nu har vi provbadat första gången. Eldat upp ordentlig temperatur. Man kan summera som att det gick väldigt fort att komma upp i temperatur. Efter kanske bara, en kvart eller någonting. Så var det helt okej att gå och sätta sig. Så att det känns som ett effektivt aggregat. Jag vet inte om jag syns nu, det är säkert helt igen immat på linsen.
är varmt och fuktigt. Och så springer man ett par steg bara nedför bryggan, så är man i sjön. Det här är precis som jag hade hoppats och tänkt. Två semestrar har det tagit. Och det var det värt. Jag kommer ihåg när för 1,5 år sedan, direkt efter vintern, när vi var uppe och började visionera om de första bilderna, hur det här skulle se ut. Och jag satt ungefär här och tänkte att här ska det bli lavar. I den gamla skjulet som stod här, fullt av bråte, som vi skulle riva först. Det var ju ett jäkla jobb i sig. Men då satt jag ungefär här och tänkte att åh, vilken vy vi ska ha ut över sjön. Men nu har vi det. Hur underbart som helst. Du gör sån skillnad. Nu har jag satt alla foder och lister här inne i bastudelen. Och nu ser det ju verkligen klart ut. Jag har några foder kvar ute i relaxdelen. Det tog slut. Men det är ju inte värre än att vi fixar nästa vecka. Och sen är det också så att den där trappen, den kan ju inte se ut som den gör. Men det ska den inte heller, så att det blir en ny trapp. Och jag tror att jag tänkt ut hur den ska se ut. Sen är det ett annat fix. Vi behöver en ordentlig hink. Det är lite provisoriskt med hur vi kastar vatten på aggregatet. Man behöver kunna torka golvet eller att man lägger in en liten matta. Ja, det är såna här praktiska saker som man upptäcker. Men i stort sett så är ju det här gudomligt. Helt fantastiskt. Nu slänger vi på lite vatten. Jag sitter här och bredvid mig så en ny hög av skräp. Alltså jag städade ju här för en vecka sedan, så det skulle vara helt rent och snyggt. Och nu ligger en hög skräp igen. Det här är gamla trappen. Eller den tillfälliga trappen som jag byggde. För att ha någonting att gå på. För att kunna kliva in och bygga. Och den tillfälliga trappen, den ersatte ju en annan tillfällig trapp. Som var ännu fulare. Och innan den, när det fortfarande var den gamla sjöboden här, så låg det en ännu äldre trapp som har legat säkert 50 år. Och den var ju ful den också. Den här byggnaden, eller det som har stått här, har aldrig haft en ordentlig entré och en riktig trapp. Men nu ska det ske. Så jag har börjat, gjort grovarbetet och hittat en lösning som jag tror på. Alltså utmaningen här, det är ju att marken lutar. Så hur man gör så blir det nivåskillnader. Så tycker man att man bygger ganska tajt mot marken i ena änden, så får man ett jättesteg i den andra. Så jag har grubblat ganska mycket på hur jag skulle lösa det där. Och jag gav upp tanken på att göra ett däck eller en trapp som gick över hela längden. För då får man ju verkligen extremerna av höjdskillnad. Så att jag har nöjt mig med att ha en konstruktion som är 2 meter lång ungefär och 85 centimeter djup. Och då kommer jag få ett litet steg i ena änden och ett lite högre. Men ändå inte så att man reagerar för att det ser konstigt ut, tror jag. Och så blir det 2 nivåer. Så att jag bygger den första ganska nära marken. Och sen så blir det en till som ansluter mot dörren. Jag har gjort grovarbetet. Jag har riktat in och fått alltihopa i våg. Lagt ut stenar, lagt ut grundkonstruktionen, kunna utnyttja en del gamla virkesbitar från altanbygget. En del är väl onödigt grova, men ja, varför inte då? Så nu tänkte jag göra det här klart idag. Och så här blev det. Bastun fick sin trapp med framsida. Vi fick väl kompromissa lite med höjdmått och
bredder på trappsteg och så vidare. Men jag tror att det blir en hyggligt funktionell lösning i alla fall. Alla lister är på plats, alla foder i fönster och dörrar. Projektet är klart. Lite inredning kanske, någon handdukshållare, hängare för kläder, någon matta kanske. Sånt där småfix. Men i övrigt så är vi i mål med det här nu. Semestern är nästan slut, så vi tajmade väl in det ganska bra. Fläkten sitter uppe, snurrar. Vi har premiärbadat. Allt är på topp, får jag säga.